kör vi. All out nu. Spara inte på något. Hallå. Stakar oss fram i spåret. Men vi byter också spår. Häng med mig. Efter det här så går det till bra. Får inte vara för lätt också. Sjunk ner. Sitter. Fyra. Oh. Den här känns. Den känns, ja. Vinkar. Micke, vilken låt. Vi är så snart i mål. Så kom igen nu. Sista kicken. Hela vägen. In i målet. Tack ska ni ha!